Välkomna till en ny vecka. Mitt liv som byggare här. Vilken sketvecka vädermässigt vi har. Regnet öser ner. Ska göra det hela veckan. Men då kottar vi oss i nävarna. Och så taggar vi till. Regn stoppar oss inte. Välkommen. Det har hänt lite grejer. Det har ösregnat i två dagar så att vi har inte kunnat ha kameror och allt. Det har bara vräkt ner. Men vi har kommit en bit. Jag ska förklara lite. Stommen är uppe. Takstommen är på. Och det är en 220 takstol med en 220 hanbjälke. Så har vi anpassat det här efter befintliga taket som ni ser här. På andra sidan så går det jämst med det taket. Vi har börjat med klimatskivan. Och den sätter du med den här brickan först. Som du skruvar för att ha den på plats. Sen så kommer ju glesen stående som ni ser här om du går bort hit. Glesen sitter ju i varje regel, eftersom det ska vara liggande panel får du vara stående gles, eller hur? Är ni med? Och då måste man också sätta sådana här bakom. På varje 60. Där glesen ska vara. Och det är bara en distans. För att när den kommer där så kan inte den trycka in skivan. Då skruvar du för oj! Skit också! Nah, ingen som ser det. Eller hur? Nej, men skruvar du glesen där så är skivan intakt. Helt enkelt. Vad gör vi nu då? Jo, det ska jag berätta. Kom mina vänner. Jonathan håller på att klyva såna här. Här blir en altan. Och så blir det en pergola med lite reglar som ni har sett på ritningarna. Och då blir det ju råspont och papp här. Och sen blir det ett trallgarv, ett tryckimpregnerat trallgarv. Då måste vi ha fall på det här. Så då har vi tagit 45-70 som har klivit från 70 till 0. Alltså diagonalt. Då får du ju två bitar om du delar den diagonalt. Så vi skruvar på alla bjälkar. Sen sätter vi råspont hit. Sen blir det en underlagspapp som ska upp på väggen. Sen blir det en duk. Som också ska upp på väggen. Vi får koppla här så att vi har liksom gott att sätta den duken i. Sen blir det, när det är klart så blir det ju en till kil för vi måste ju rätta upp det igen. Då blir det en kil och den tar vi tryckimpregnerat och sen skruvar vi trall här. Då har de en god balkong här sen. Då blir det ju räcke och lite sådana grejer här. Så nu är det att liksom försöka få på klimatskivan. Man får det helt tätt. Börja torka ut för det är ganska fuktigt virket. Fönstren kommer om 4 veckor. Det var ändå det första vi beställde. Jag har sagt det igen i andra videos. Det är sjukt lång leveranstid på saker nu. Speciellt fönster. Beställ dem så fort ni bara kan. För det blir alltid att man kommer få vänta på fönstren. Så är det. Stomningen går ganska fort. Och då står man där och väntar. Det blir liggande panel. Så jag tror vi kan lägga panelen klar. Ändå. Men ja. Jag kan inte höra mig köta längre. Men visst blir det bra. Vi är nöjda. Kunden är nöjda. Alla är nöjda. YouTube är nöjda. Så.
Lite tips. Det är som att lära dig spika. Inte så. Inte långt ut. Eller inte långt in på skaftet. Spänner inte, utan låt hammaren, svingen, göra sitt jobb. Det här är en tretumspik. Nu vet du att det är max 3 slag för en tretumspik. Det kommer nog lätt. Tretumspik, 3 slag. Man har till och med råd att missa. Jag håller på med det sista här nu i tvättstugan. Vi sätter överskåpen här. 4 överskåp. Det blir 3 underskåp. Diskbänken här. Det blir en skiva. Och här blir det också tork och tvättmaskin och en bänkskiva över. Det kan bli så skönt att få detta klart så vi har vatten och förvaring och allt möjligt. Oj. Så att det är lite småpill kvar. Garderoben ska sättas här också. Det blir en skjutgarderob med skjutdörrar. Vi håller på att tappa ut varmvattenberedaren där för att flytta in den. Så att allt blir som vanligt. Det blir jättebra. Riktigt skönt. Vi är så gott som klara nu. Lite småpill. Men det hinner vi inte. Det får ni se i nästa video. Hur helt färdigt resultat blir. Nya maskiner här. 12-tumlare, tvättmaskin. Jag ställer tillbaka den. Här kommer det bli en bänk över. Och en täcksida är så. Det här är vi väldigt nöjda med. Det är IKEA. Beige lucka. Ny bänkskiva, den har skett och kopplat in. Golvet är concrete grey, köpt på Bauhaus. Köket är IKEA. Maskinerna här är Samsung. Så det enda som vi har sparat är den gamla varmvattenbredan. Annars är allting nytt. Och ja, men det kommer bli skitbra. Vi är nöjda. Bara det sista. Det är alltid det sista som måste göras. Ska sättas lite lister och småpill. Jag lovar att ni får se det. Vad kostar detta? Jo, allt som ni ser här. Om ni skulle ha en sån här tvättstuga så får ni räkna med ungefär 120 000 efter rotavdrag. Då är det allt nytt. Vi har ju lagt nytt golv. Det är ny värmekabel, nya klinker. Bredspacklat väggarna, lite nya skivmaterial där. Så det är ungefär det kostar. Jag tog köket, eller vad ska man säga, kallar man det kök. Förvaringen från IKEA, maskiner och allt, det kostar ungefär 20-30 000 bara det. Men det blir jättebra och det blir så skönt för mig att kunna börja tvätta igen. För det är jag som gör det i familjen. Nästa vecka kommer ni få se fortsättningen ute i Sävedalen. Det har hänt grejer där nu. Då kommer vi hålla på med lite fasad. Det kommer till och med börja med lite altaner och grejer. Så att var med oss då. Tumma upp klippet om ni tycker att jag gör något vettigt.
Om ni vill prenumerera och inte gör det så gör det. Det blir vi jätteglada för här på firman. Så ja, ha det så himla gott. Så ses vi nästa lördag igen eller söndag någonstans där. Så kämpa på. Ha det gött. Hej.